Vi på Santander Consumer Bank tycker att vissa idéer är värda att förverkliga och det finns sammanhang där man kan behöva en extra push för att nå sina mål. Som sponsorer till en svensk klassiker gav vi våra kunder möjligheten att få en snäppet bättre uppbackning på Lidingöloppet. Genomför du en svensk klassiker? Då har du chans att få mig, Micke Thorén, vd för en svensk klassiker, som din personliga hare på 30 kilometer. Och det blev till slut Johanna som vann en personlig hare. För 4 år sedan var jag en riktig softpotatis och då bestämde jag mig för att våga utmana mig själv. Hej Johanna! Hej! Vad roligt att träffas! Och du har gjort det förut, vet jag. Ja, en gång. Ja. Och nu har du alltså satt mig som hare och nu har du målet. Under 3 timmar. Målet var satt. Och det var dags att ladda upp. Äntligen kom dagen för Lidingöloppet. Micke, vad kul. Det var bra. Härligt att ses. Det verkar vara bra. Ja, det har det varit. Ja. Du känner taggad? Ja, jajamän. Ja, men då, vi kör. Det gör vi. Med hjälp av sin personliga hare lyckades Johanna komma i mål hela 12 minuter snabbare än året innan. Bra, bra. Ah, det är ju så jävla skos. Jag har klarat av det också. Känna att du är färdig med. Vissa idéer är värda att förverkliga. Prata med oss om dina.